E. Kjø. Høge 3 gru 60. Höger 3 vid krön, vänster 3 minus, öppnar och nyper 360, vänster 360, vänster 3 minus, nyper något, passar upp höger 2 minus, sten inner, krön 80, höger 2. Krön 80, höger 3, varning, vänster 2, halvlång, nyper minus, stig ytter nu. Passa upp här nu, det är höger 3 och så är det en dumma, vänster 2, halvlång, nyper minus, stig ytter. 30, och så har vi höger 2 minus, här är höger 2 minus 80. Höger 4 till vänster 3 minus 40, passa upp, vänster 2 plus över krön, lucka här borta sen. Vänster 2 plus över krön, lucka. Har vi här? Vänster 2 plus över krön, lucka. Höger 4 halv lång, nyper 3 till höger 3 minus över krön, vänster 2 minus en, höger 3 minus över krön, vänster 2 minus här 80. Krön till höger 3 minus, öppnar till vänster 4 plus. Till vänster 3 plus längst upp, till höger 3 plus, pass upp 20, höger 2 minus en, höger 3 plus till 20, höger 2 minus 80, vänster 5, krön, sen höger 2 minus, pass upp nu, krön, sen höger 2 minus över krön, ner till vänster 2 minus, öppnar och nyper upp en 1 i vägskäl, öppnar och nyper upp en 1 i vägskäl, 40, höger 3, vänster 3 plus över krön, nyper minus, till höger 3 plus 120, vänster 4 plus över krön, halvlång 40, höger 3 minus, och vänster 2 plus över krön sen, vänster 2 plus över krön, höger 3 sten inner till vänster 3, höger 2 plus sten inner sen, vänster 3, höger 2 plus sten inner 50, höger 4, vänster 2 plus, öppnar och så nyper han 2, han öppnar och nyper 2, höger 3, vänster 4 plus, öppnar till höger 4, 20, passa upp, vänster 3 minus smalt sen, vänster 3 minus smalt där borta, höger 3 minus, öppnar och nyper 2 sen, öppnar och nyper 2. Öppnar och nyper 2 här nu. Vänster 3 över lite krön till vänster 4. Halvlång, nyper 3 över krön. Ja, ursäkta. Nyper 3 över krön här. Och så är det höger 3 plus. Höger, ja, här nere är det höger 3 till vänster 3. Pass upp, fel. Du ser att vänster 3 minus. Halvlång, nyper 2. Den är halvlång, nyper 2 sen här borta. Här borta. Vänster 3 minus. Halvlång, nyper 2. Höger 4. Här borta har vi höger 4, vänster 4 plus över krön till höger 2, pass upp, ta ett lugnt här nu, höger 2 minus över bro här, höger 2 minus över bro, 50, höger 2 minus över vägskäl, träd ytter nu, höger 2 minus över vägskäl, träd ytter, 40, och så har vi höger 2 igen, här uppe är det höger 2, 150, vänster 4 plus över lyft, 120, vänster 3, 60, här är vänster 3, 60, lyft, håll höger, 40, vänster 4 plus, öppnar 80, höger 5 plus över lite krön, 180. Och sen är det varning här borta, vänster 2 minus, lucka, dik ytter du, den är dum. Vänster 2 minus, lucka, dik ytter, höger 3 minus, öppnar. Oj. Här har vi höger 3 minus, öppnar 60, varning, bro, öppen höger 1 över bro här nu. Öppen höger 1 över bro här borta nu, öppen höger 1 över bro, vänster 2 minus, sten inner. Till höger 4 plus 60, kort vänster 4, höger 4 plus 40, och så har vi vänster 4 minus över krön 40, krön 50, vänster 5 över krön 120, pass upp, vänster 3 minus lång, nyper bro nu, vänster 3 minus lång, nyper bro i höger 4, sten inner. Här borta sen är det höger 4 sten inne, nyper 3 minus, den här nyper 3 minus. Och så är det vänster 3 plus 40. Vad var? Vänster 3 plus 40. Höger 5 minus över krön, sprätt i vänster 4 till krön 60. Sen har vi krön 40 och så är det krön i sen höger 3 minus här borta, längst bort. Krön i sen höger 3 minus 80. Höger 4, vänster 4, och så har vi krön i vänster 3 minus och höger 2 minus sten inner nu. Krön i vänster 3 minus, höger 2 minus sten inner, öppnar, vänster 4, 40. Vänster 4, 40 och vänster 3 minus till höger 4, halvlång, nyper 3. Höger 4, halvlång, nyper 3, 80.
Höger 4 plus 80. Höger 4 minus förbi vägskäl. Vänster 3 över krön. 40. Vänster 3 halvlång över krön sen. Vänster 3 halvlång över krön. Och så har vi höger 3. Här borta vänster 3 halvlång över krön. Höger 3. Vänster 4 plus. Pass upp. Höger 2 minus över krön nu. Höger... Nej. Här var det upp, ursäkta. Höger 2 minus över krön här. 50. Och så har vi vänster 2 plus 40. Här uppe är det vänster 2 plus 40. Och så är det vänster 2, pass upp, sten inner. Här har vi vänster 2, pass upp, sten inner. Höger 2 plus halv lång 40. Höger 3 plus öppnar du vid lyft. Vänster 4 minus halv lång nu. Sen är vänster 4 minus halv lång till lyft. Till vänster 3 över krön. Här är lyft till vänster 3 över krön. Till vänster 3 minus. Till pass upp feldoserad höger 2 över krön här borta sen. Vänster 3 till feldoserad höger 2 över krön. Vänster 4. Krön i höger 4 minus. Nyper 3 nu. Krön i höger 4 minus. Nyper 3. Vänster 2 plus sen. Här efter är vänster 2 plus. Höger 3. Vänster 2 plus sten inner. Vänster 2 plus sten inner. Höger 2 minus halv lång 50. Här är höger 2 minus halv lång 50. Höger 4. Här uppe är det höger 4. Och så är det krön i vänster 2 minus halv lång nu. Krön i vänster 2 minus halv lång. Höger 3. Vänster 3. Höger 4 över krön. Här borta höger 4 över krön. I vänster 4. 120. Vänster 4 över krön. 120. Höger 4 minus 80. Och så där passa upp krön i vänster 4 minus räcker. Här borta är höger 4 minus 80 nu, och så passa upp sen. Krön i vänster 4 minus räcker. Och så har vi krön höger 3 plus i vägskäl. Här borta är krön höger 3 plus i vägskäl. Vänster 4 över krön. Här är vänster 4 över krön 40. Höger 4 minus 60. Höger 3 plus över krön. Vänster 4 minus. Höger 4 minus över krön. Öppna förbi vägskäl 80. Höger 3 till sen. Vänster 3 över krön. Höger 3 plus till. Vänster 4 minus. Öppnar över krön 50. Vänster 4 minus. Öppnar halvlång 50. Höger 4 plus 40. Höger 4 plus över krön, nyper minus och lyft. Sen höger 4 plus över krön, nyper minus och lyft. 100. Sen har vi krön till krön i höger 5 minus. Vänster 5 över krön 40. Och så är det krön i höger 3 minus sen. Krön i höger 3 minus. Vänster 4 minus över krön 40. Höger 4 minus. Vänster 5 över krön. Höger 3 över bro. Vänster 2 öppnar över krön sen. Vänster 2 öppnar över krön här borta 50. Krön i vänster 6, höger 5 minus halvlång. Nyper 4 minus i lyft nu. Den här nyper 4 minus i lyft. Ner 40. Vänster 2 minus här nere sen. Vänster 2 minus halvlång här nere. 50. Höger 3 minus öppnar halvlång. Nyper 3 halvlång. Han nyper 3 halvlång till vänster 2 sen. Vänster 2. Höger 2. Höger 5 minus sen. Här är vänster 2. Höger 5 minus. Krön 40. Höger 5 minus. Vänster 3 längst bort sen. Vänster 3 till höger 4. 80. Krön i höger 3 minus 40. Vänster 4 till varning. Höger 3 över lyft där borta sen. Nej, höger 3 minus 40. Vänster 4 till varning. Höger 3 över lyft nu. Höger 3 över lyft till vänster 4 halvlång. Här är höger 3 över lyft nu till vänster 4 halvlång. Nyper 2 sen. Han nyper 2 här nere. Nyper 2. Mål.